Ρίκα να πω Mikalarin är mycket lovande försvarsspelaren mittfältaren Thomas Mäkinen. Ta hem en pokal. Bobby Friberg, tack nu. Never Ordin. Frälste han oss. Diego Aziz! Och sist, men absolut inte minst, han har ägnat sitt liv åt det här. Och igår fick han äntligen lyfta den, och han får göra det ikväll också. Janni Lyski! På scenen som ska komma inom kort. Men kanske lagkapten... Mycket känslor idag. En hes röst idag. Men jag är så enormt glad och tacksam. Och... Ja, vad ska jag säga? Så här i valtider så kan jag väl bara säga att det står en bråkig skara människor här bakom. Från olika kulturer, från olika länder. Som tillsammans skapar en stor familj och gjort någonting tillsammans. Det är någonting jag tycker att vi i det åländska samhället ska ta efter och lära oss av. Han sitter på molnen och han heter Kippa och han kontaktade mig och sa att det här visste han. Jag tycker vi säger han en applåd.